god morgon! Jag har precis gått på Vaxholmsbåten och ska ut i skärgården. Det är ju så att för många av oss börjar skärgården i Vaxholm. Det är dit man åker om man bara ska ha en härlig silllunch och titta ut på havet. Eller om man ska åka vidare till de olika öarna. Det känns spännande det här, för jag ska inte dit idag egentligen i fritidsaktiviteter. Utan jag ska dit för att lära mig vad som kommer hända med kajen. Och det är jag väldigt nyfiken på. Stockholmsbåten är ju faktiskt central i Vaxholms historia. Det viktigaste som gjorde att det grundades en köping, det var ju att man byggde fästningen. Men att det blev en rejäl stad av det, att det växte upp och blev stort, det är ju faktiskt att man 1851 fick en daglig ångbåtsförbindelse med Stockholm. Det är utifrån det alla sommarvillorna och alla pensionat och villor i schweizerstil byggdes som för att vara en sommarstad egentligen, större delen av Vaxholm. Men sen gjorde man en omvänd tur. Om man tänker Visby och många sommarstäder där först bodde alla permanent och sen blev det allt fler som köptes av stockholmare som bara var där på sommaren, så har ju Vaxholm blivit tvärtom. Först hade man massa hus för stockholmare och sen fick stockholmarna ge sig ut på öarna och Vaxholm fylldes av permanent bebyggelse. Ja, det är sånt där jag går och funderar på. Jag är ju road av kulturhistoria medan jag åker förbi av Chapman och Skeppsholmen och gamla finska kyrkan. Jaha, vackert väder är i alla fall. Man är ju lite starstruck nu när man ska träffa Edvard Blom. Då måste man klä upp sig så att man kan möta upp hans person. Han är ju lite unik. Och det passar ju bra, för Vaxholms kajer är ju också en unik plats. Vaxholms hjärta. Min mardröm som projektledare, det är ju att när vi väl börjar bygga och vi har lite grävmaskiner på plats, att någon ringer och reagerar i hur många dagar ska ni hålla på och gräva här. Då vill man inte överraska dem och säga att vi ska gräva i 3,5 år, utan det vill vi att de ska veta. Det finns företag som bokar guidade turer med turister som går. Folk planerar bröllop och bröllopsfoton. Det kan också vara en fastighet som köps och så bokar man in alla transporter samtidigt som vi har vår mest intensiva byggperiod. Såna här saker kan ju ge oss oförutsedda och dyra kostnader för projektet. Och det är ju en av anledningarna till att vi har anlitat Edvard Blom. För vi tror att han hjälper oss att nå ut. Och att vi då investerar i kommunikation och tar en kostnad, det är ju för att vi ska minska risken för oförutsedda kostnader i projektet. Ja, då börjar vi närma oss Vaxholm. Jag ser fram emot att gå i land på kajen och börja träffa folk och sätta igång med det hela. Det är intressant när man ser här. Man ser vattentornet av Cyrillus Johansson mitt i staden och att det är ändå flera stenbyggnader. Att historiskt, ända fram till 1912, fick man bara bygga trähus. För om fienden kom så skulle man bränna ner hela staden blixtsnabbt så att de inte skulle kunna hålla till där och inta citadellet därifrån, fästningen. Så den sågs liksom som en tillfällig köping som skulle kunna brännas ner i krigstid. Väldigt märkligt. Som tur var är det ju inte så längre. Hej! Hej, vad trevligt! Vad roligt att du kommer hit idag. Hej, Edvard! Härligt att vara här. Ja, tack. Ska vi börja röra oss? Gärna. Det var en strålande dag verkligen att åka Vaxholmsbåten ut. Vågar jag gå här i alla fall, eller? Ja, det kan man nog vilket, göra. Vilket skick jag är. Alltså här har vi ju satt den här gula linjen. Den här kajen är ju väldigt hög. Kommer det vara samma höjd på den nya? Eller kommer man liksom kunna komma ner och närmare vattenytan? Alltså generellt är det ju samma höjd på den nya. Sen kommer det finnas några fler ställen där man kan gå ner till vattnet än vad det gör idag. Det tror jag min kollega Anna får berätta om sen när vi kommer till de platserna. Men just här kommer man inte kunna gå ner mer än idag då. Nej. Har du varit här mycket annars i Vaxholm? Ja, det har jag varit. Ja. Ibland bara för det är så trevligt att äta en silllunch på hotellet och ta sig en öl. Ja, det här är verkligen Vaxholms hjärta. Jag brukar säga till... beskriva kajen som att det är Vaxholms hjärta och nervsystem. För utöver att det är det viktigaste hjärtat och platsen som man väl lyfter upp på det, så har du ju liksom både fjärrvärme, internet och liksom elnätstammar och allting går här. Så liksom tar du bort det här så faller ju stora delar av ledningsnätet också. Så det är liksom både hjärtat och nervsystemet i ett.
Vilket gör att det är en väldigt komplex anläggning. Ja. Så, nu är... Ja, den skakar lite, den är inte fastat som, ja, som det ska. Men den sitter stabilt ändå, men den gungar lite. Ja. Det här är en av de bänkarna som finns i vårt gestaltningsprogram. Ja. Som är tänkt att vara till nya kajen. Mm. Och vi har köpt in lite material som vi har tankar på att kunna ha sen. Så finns det lite utspritt med bänkar och belysning och sånt. Kommer den se väldigt annorlunda ut mot den nya? Kommer det liksom bli massa mer vatten som försvinner eller mer vatten? Nej, alltså det är så här, ingen kommer att kunna gå vilse. Nej. Utan man kommer att känna igen den. Aha. I kommunalen säger vi, det är samma detaljplan som finns som ska gälla både före och efter. Så vi har inte gjort en ny detaljplan. Nej, nej. Så alla kommer att kunna känna igen sig orienteringsmässigt. Aha. Sen kommer vi att byta materialet. Aha. Så att all asfalt och kan bli, viss asfalt blir sten och bänkar byts ut och stolpar får nya ställen. Men i övrigt så kommer man att känna igen sig. Okay. Kommer det här märkas för de som bor här? Ja, det är ett stort bygge. Det är som att renovera hemma liksom, när man inte har toalett eller tillfälligt kök. Fast nu blir det så för staden. Alltså ett stort bygge, det går ju inte obemärkt förbi. Så det kommer vara lite jobbigt? Det kommer vara tufft under en period. Men sen så räknar vi att det kommer bli liksom finare och vackrare. Men det kommer, vi har ju 3,5 år av byggarbetsplats framför oss som man är i centrala Vaxholm. Men det kommer inte att undgå någon. Ska vi stockholmare hålla oss borta under den tiden? Nej, det tycker jag absolut inte. Det tycker jag inte. Det kommer att vara en svårförutsägbar tid framtidigt. Och vi vill ju att ni i Stockholm ska komma så att det ska gå bra för butikerna här. Det vill vi självklart. Mm. Men det kommer ändå att påverka till större delen tror jag under byggtiden på det tråkiga sättet. Mm. Med förhoppningen att efter att det är klart så blir det till det positiva. Ja. Det är alltid en utmaning i byggen. Och alternativet vore att kajen föll ner i Östersjön. Ja, alternativet är att vi måste stänga av kajen mer och mer och till slut går det inte att nyttja. Nej, så att skulle vi inte göra någonting och väntar vi 20 år så är det definitivt så att då skulle man inte kunna komma in med båtar kanske. Nej. Men kommer båttrafiken ändå vara igång under de här 3 åren? Ja, det kommer tanken. När vi bygger de här i gästhamnen, om vi pratar Vaxholmsbåtar och stora båtarna, de kommer inte påverkas när vi är i gästhamnen, utan här är det ju småbåtarna. Så när vi bygger dem här, då stänger vi av gästhamnen under en period och de här platserna kommer inte kunna nyttjas. Mm. Då har vi en tillfällig brygga med lite båtplatser i gästerhamnen. Sen när vi är klara här, då är ju gästhamnen tillbaka och den är fin och vacker och kanske börjar blomstra när vi har gjort färdigt gästhamnen. Då går vi bort till gästerhamnen och då får Vaxholmsbolagen att tajta till sig, använda ungefär halva ytan som man har. Och sen är Österhamnen klar. Mm. Där är det ju ingen båttrafik idag. Mm. Men när vi då kommer in och bygger det själva mitt framför hotellet och allting, då får båtarna flytta ut till den nya hamnen där under tillfället. Och sen är allt klart och så får man återgå till en ny stad. Mm. Här ser du ju sen att alla nya bussområdet. Så bussarna gick ju in i centrum förut. Här kommer bussarna vara kvar sen under hela projekttiden. Så det är först när vi är klara då år 2025 som bussarna ska tillbaks in till stan. Så ser det ut nu. Sen pågår det lite diskussioner om bussar, men det är liksom inget vi ligger i. Men det här är tillfälligt då i alla fall så nu. Ja, det var väl bussarna som var det stora trätoämnet då förra gången kajen gjordes om. Ja, precis då. Ja, förstått. Ja, men det här är då Kärleksparken, där den ska, eller vad det nu ska kallas. Men, men här kommer det ju bli mycket bredare i och med att vi stadgar upp. Jag är lite rädd att bli puffad ner här i de salta böljorna. Ja, men precis. Så det har vi tänkt ganska mycket på, att det ska funka och gå fler stycken. Mm. Det är ju en lång sträcka så som går ända bort från kastellet och runt hit till gästhamnen. Att vi vill ha samma material så att det binder ihop, så att man får en känsla av att det är en kaj. Så det blir lite nästan som en strandpromenad. Ja, en liten strandpromenad. Så att man känner igen att det kommer samma möblering och lite växter som knyter an till skärgården. Och så med material. Ja, men så, det är en av huvudtankarna. Här är ju mitt i Vaxholms hjärta. Såna här dagar njuter man på jobbet i alla fall. Det gör man verkligen. Sen har vi här... Jättebra. Men i och med att linfärgen försvinner, då försvinner också de här skyltarna och så tar vi bort sophuset där så det blir lite mindre trångt sen. Mm. Ja, du tar den vägen. Här ser du där det står 69. Det här är ju den gamla kajen. Och vi ska bygga likadant med sina stålspont. Och det är ju en stor stålskiva du ska slå ner i. Det kommer dunka jättemycket. Den perioden ser jag inte riktigt fram emot. För det kommer vara jobbigt att bo här då och vara turist också. För det kommer vara som en stånghammare. Liksom, så det är liksom, en jättestor hammare som ska dunka ner den. Och så är det skivor, jag tror att det är en meter i taget. Och så ska typ 800 stycken ner. Så det kommer vara lång tid att dunka. Hur många timmar om dagen?
Lite grann, det är upp till entreprenören. Ja. Vi kommer att handla upp det som en total entreprenad. Man kommer inte få bygga på helgen, har vi sagt. Nej. Men på vardagarna, så om det blir 3, 4 eller 5 dagar i veckan, och det är lite upp till dem att planera. Kommer det vara risk att det blir så här tidigt på morgonen också, som man växer av det, eller? Ja, det är nog risk. Om du en, du sover länge, har jag hört. Så du, byggare traditionellt... Nu var jag i sig barn till dagis, men innan gick jag aldrig upp för det 10. Nej, men traditionellt brukar byggen börja vid 7. Och vi diskuterar i de här tiderna. Och det blir så, om man börjar 7, då kanske det slutar innan man slutar jobbet. Men om man ska börja 9, då kanske vi hålla på till 17 istället. Vi måste ju ha ett fönster där de får planera i alla fall. Sannolikt är väl 7 att vi kommer att tillåta att man börjar från det i alla fall. Men kommer alla kunna bo kvar, eller finns det risk att man måste evakuera? Nej, vi kommer inte bygga dygnet runt. Nej. De som kommer att vara jobbigast är de som jobbar hemifrån i så fall. Det kommer ju vara svårt, för det är under dagtid. Okej, och det är 3 år. Kommer de dunka i 3 år? Eller är det... Nej, första året när vi är i Västerhamnen, då är det ju betongkaj. Utan det är i det år när vi bygger om Västerhamnen och Österhamnen. Vi har ju uppehåll på sommaren, så då är det ingen dunk. Och sen är det ju... Jag kan inte riktigt svara på om det kommer bli under en kort period eller kortare stunder i längre tid, utan det får byggaren planera. Men det kommer ju vara en stor del av arbetsdagen under byggetapperna 2 och 3 då, i Österhamnen och Västerhamnen. Vi kommer ha lite längre fram här som en trapp man kommer ner till vattnet. Ja. För det har varit lite svårt. Ja. Och det är också kul, för då har vi tagit upp en... Från den här Lotsgatan fanns det tidigare då, innan kajen byggs upp, en trapp ner. Just det. Så man kom ner till vattnet. Aha. Så den fångar vi upp här. Ja, för det är jättekul att vi kunde liksom hitta den i de historiska materialen. Ja, men det är ju verkligen. Och lotsarna var ju själva grunden till att man anlade en köping, för det behövdes, kastellet behövde lotsar och lite annan hjälpverksamhet, och då fick det bli en liten köping här. Ja, men precis, för den här lilla köpingen vill vi gärna liksom värna om. Ja, det förstår jag. Hej! Hej! Välkommen till Vaxholm! Tack så mycket! Anna heter jag. Ja, Edvard heter jag. Ja. Trevligt att vara här. Ja. Ja, när man kommer till Vaxholm, då vill man ju äta Vaxholmsströmming. För det är ju det som är berömt i Stockholm sedan gammalt, Vaxholmsströmmingen. Den absolut. Ja. Vad trevligt. Så en väldigt fet fågel där uppe. Har han norpat några, eller är det... Ja, en hel del. De snor allt de kommer åt. De är lite opostrade här. Ja, men Vaxholm är ju lite känt för strömming, eller väldigt känt. Men i dagsläget så säljer vi nog mer hamburgare än strömming. Det är lite olika skolor om man ska rödbetor eller lingon till. Så Edvard får vi välja vad han vill ha. Ja, jag behöver klara linjen. Vad tror du om det där? Sådär, då har vi en klassisk Vaxholmsströmming. Med lite tillbehör. Rödbetor, rårörda lingon, skirat smör och potatismos. Smaklig måltid. Tack så mycket. Ja, Vaxholmsströmmingen blev ju väldigt stort. Det var en väldigt stor sak i Stockholm historiskt. För nästan all fisk man åt var insaltad. Men Vaxholmsströmming, den fiskades på morgonen eller på natten och roddes in hela vägen till Stockholm. Så det var alltså färsk strömming som man kunde steka så här. Och därför blev det ett begrepp. Och det var ju fisket som dominerade Vaxholms näring och inkomster i början av 1800-talet, innan badgästerna och alla Stockholms vistelser där Stockholms båtar började gå. Nu ska jag bara njuta här. Det är det är riktigt knaprigt och otroligt gott. Smakar det bra? Det var himmelskt verkligen, helt underbart. Ja. Vad gott det var. Föredrar du rödbetor eller lingon? Jag tror aldrig jag prövat med rödbetor tidigare, men det var kul att prova, men kanske lingon ändå. Ja. Och hur känns det nu då? För ni ligger ju på själva kajen. Ja, vi ligger ju direkt på kajen. Så kommer det rivas eller? Nej, vad som är sagt är att byggnaden ska stå kvar orörd. Det måste vara oroligt. Ja, men det är ju spännande och det är ju välbehövligt och lite oroligt naturligtvis. Vi lever ju av det här. Och jag har ju många anställda. Och vi behöver ju liksom känna att vi har någon trygghet och liksom att verksamheten kan rulla. Just här där vi håller hus så kommer det inte komma... Är det sagt att det ska vara under lågsäsongen 2024? Så att förhoppningsvis så påverkar det kanske inte så hårt. Men vi får ju se. För det är väldigt mycket mer på sommaren än på vintern här, kan jag tänka mig. Ja, absolut. Vi har ju vår säsong från 1 maj till mitten på september ungefär. Och sen
är det ju ganska så lugnt. Men det är inte stängt ändå på vintern? Det är inte stängt, eller? Vi är öppet året runt. Har ni glühwein eller något sånt? Eller? Ja, det händer att vi har det. Glühwein och glögg när det börjar bli lite kallare. Och sen när vi ser bortom det hela, har du några förhoppningar? Är det någonting du tror kan bli liksom, att det blir bättre? Framförallt det estetiska har man ju höga förhoppningar. För det känns ju som att det är slitet och trasigt och liksom verkligen ett stort behov av renovering. Så att, ja, men vi tycker att vi ser fram emot det. Att se resultatet. Sen att det kommer att bli stökigt under tiden är vi medvetna om. Men du har en rätt entreprenörandan. Du ser det positiva ändå, mer än det negativa. Sen får vi se. Vi får ta hindren på vägen. Det kanske blir en lång semester där med vintern. Ja, jo, det är kanske väl hunt i och för sig. Brukar du få någon semester eller? Ja, inte alltid. Nej. Men jo då, på vintern brukar jag följa det lite. Ja, det är bara att hålla tummarna då, att det funkar med allting trots. Ja. Det blir spännande. Ja, men verkligen. Det är rätt inställning. Lycka till då. Och tack för en underbar strömming. Jag kan bara rekommendera alla att åka till Vaxholm och äta strömming här. Det är verkligen något speciellt. Och nu ska jag vidare till anrika Vaxholms hotell och äta en toskagen. Det kommer bli läckert. Det här ser man ju då kajlinjen från 1700-talet, hur lång kajen så här gick vattnet då om man befann sig på kajen. Och krogrörelse har ju funnits här sedan 1700-talet och på 1800-talets början innan det brann ner, det gamla stadshotellet som brann 1899, det hade verandor och balkonger som helt enkelt hängde ut här över själva vattnet, så man satt liksom ovanför vattnet till och med och smörjde kråset åt smörgåsbord och drack punch. Sen byggdes det nya då i jugendstil efter branden 1902, tror jag, eller var det 1903, någonstans där som det invigdes det nya. Så där, en toskagen. Tack så hemskt mycket. Det ser alldeles underbar ut. Tack. Hur länge har du varit verksam i Vaxholm? Alltså jag köpte hotellet 1 juni 2020, mitt i pandemin. Oh, yeah. Idén kom ju inte under pandemin såklart, utan jag höll ju på och förhandlade och tittade på det här från december 2019. Och det var ett fantastiskt hotellår, så att det var ju inte jätterolig start. Men som jag brukar säga, ingen kommer ihåg en fegis. Nej. Jag har världens bästa gäng här, så att vi har ju liksom kämpat oss igenom de här tuffa tiderna. Så att en kris och nu kommer det andra kriser liksom. Man lär sig. Och hur känns det nu då? Det är pandemin, har börjat bli bättre i alla fall. Det är lite problem, det är kriser med el och det är kris med råvaror. Och nu ska även kajen byggas om. Men kajen, det får man väl ändå se som något positivt. Alltså det kommer ju göra jättemycket för Vaxholm och det behövs ju göras någonting. Så att det är ändå en positiv grej, det ser inte jag som en kris. Utan... Så du ser mer till när den är över och att det kommer bli en bättre kaj? Ja, absolut. Det är, alltså, Vaxholms kajer måste ju leva. Alltså det här är ju en skärgårdsstad. Så att jag ser fram emot att det kommer till lite förändringar och sådär. Nu har man ju precis flyttat en brygga hit. På prov, en gästbrygga. Och det skulle inte vara så helt fel att ha en gästhamn här lite närmare oss. Ja, så att folk kunde ta oss och gå in och äta. Precis, vi kan servera frukost ner i båtarna och komma med lite påse kanske. Det vore trevligt. Fantastiskt. Ja, nej, men så det är spännande. Men nu är det ju lite försenat. Men vi är ju sista etappen, så att det är inte liksom i närtid för hotellet att vi blir påverkade. Utan det är sista etappen som den här delen ska göras. Men ljud och sånt, är du rädd för det? Ja, det är jag ju såklart. Och att det ska störa hotellgästerna. Men man får vara tydlig med när man säljer att det här pågår. Ungefär som när man själv bokar en resa och man ser en fin bild någonstans och så har man ingen aning om att det liksom byggs och berättas runt omkring. Så det är nog viktigt med informationen där, kommunikationen. Ja, verkligen. Så du är inte så orolig? Nej, alltså inte för just det. Då finns det ju andra saker att vara orolig för. För mig är det ju jätteviktigt också i det här projektet nu att det inte blir fult när man kommer, alltså under byggtiden. Under byggtiden, tänker jag. Just det. Alltså det kommer ju vara jättefint efteråt. Men när man sätter igång med den här etappen så är det viktigt, tycker jag, att
våra gäster som ändå betalar för att bo här, uh-huh. de sitter och äter, de, måste, mm. de kan inte titta in i ett fult plank. Jag antar att uppe i hotellet är det enda stället man kommer kunna se vad som händer där nere när det är avspärrat. Vi har ju jättefina balkonger uppe utanför konferensavdelningen där. Jag har ju planerat att göra en vin- och ölbar där till nästa sommar. Oh. Så då kan man ju liksom spela ut över det mesta skulle jag säga. Det var trevligt. Ute på balkongen. Ja, precis. För det är konferenslokaler innanför och de används ju inte så mycket på sommaren. Ja, just det. Så att göra en bar med bara höga barstolar runt hela och bort mot kastellet så kan man sitta där och ta något gott att dricka och titta ut. Även alkoholfritt såklart. Ja. Det låter väldigt bra. Ja, nej, men så det är spännande. Mm. Det förstår jag. Så att jag tycker Vaxholm har väl allt skulle jag säga. Ja, underbart. Alltså, om några år har de en ny kaj också. Ja. Ja, det ser jag fram emot. Ja, vi ska komma hit och bo och se hur vi har det här. Ja, det ska jag göra. Att ta med familjen. Ja, gör det. Skål. Skål, skål. Ja, det har verkligen varit en spännande dag, förutom att jag fått äta Vaxholmsströmming och en härlig toskagen så har jag ju fått lära mig väldigt mycket om vad som kommer hända med kajen, hur länge det kommer hålla på, hur bullrigt det kommer vara och också höra hur näringsidkarna här omkring reagerar på det. Naturligtvis har jag upplevt att det finns viss ovisshet och oro, men framförallt finns det en stor förhoppning om hur bra det kommer bli när hela det här projektet är färdigt. Och det är väl det jag verkligen tar med mig idag.